Jag pillar lite i näsan. Jag kände så här. Skönt. Elin vet inte riktigt ifall hon är gravid. Ifall hon har kommit i henne. Det vet man inte riktigt. Det vet man aldrig. Nej, det vet man inte riktigt. Men jag tycker ändå att det är spännande. Jag ser verkligen ingenting. För att Elin lyser mig i ögonen. Det svider som fan. Ser du nu? Ja, det är någon jävla... Alltså det går fan inte. Det är ju... Ja, men det är fan lampan alltså. Ja, men mina... Nu får du filma lite på mig och så får du prata. Om du vill. Elin. Hej! Alltså nej. Alltså kolla, igår på min blogg åt jag en kaka. Ja. Så det känns som att jag måste göra något crazy igen. Som att typ... Oh my god, ett bröst. Oh my god, ett bröst. Här hade jag nästan 6 med 93 förut. Herregud. Och här letar de efter saker förut. Ja, du fattar inte. Du ser hur fan det ser ut. Vi tänker inte på det nu, vi tänker på det imorgon sen. Ja, det gör vi. Jag tänkte det med. Men är det okej om du sover med filten över mitt huvud? Ja, för du det är får så sova hur skönt fan du för vill. Ska mig. du gå och lägga dig nu? Jag tänkte det. Du sover hur fan du För vill. jag fryser ju. Ska du gå och lägga dig nu? Ja. Jag stoppar videobloggen, för det var nice. Ja. Godnatt bloggen, godnatt bloggen. Bloggen. Puss puss.